Hej och välkommen till ftmontering.se. Idag ska jag visa hur du kan få trådlös CarPlay i din Audi eller Volkswagen. Idag ska vi prata om den här produkten som heter Restream App. Och vad det är en trådlös CarPlay-adapter. Och den är till för er som har CarPlay original i antingen Audi eller Volkswagen. Så du måste ju ha CarPlay i bilen från början. Och det du gör då att du kopplar in USB-hanen mot USB-uttaget i din bil. Och så synkar du den här mot din telefon. Och genom det sättet så kan du få CarPlay trådlöst och slipper den kabel som du har tidigare mellan bilen och telefonen. Och du har även en USB-bona, så du har ju kvar ditt uttag i själva bilen också. Och för att se hur enkel den här installationen är, så ska vi installera egen bil.